Ja, då sitter jag här i 18A, själva hjärtat på Stentorp. Idag är det torsdag den 8:e 11. Jag sitter här tillsammans med Anton Sjöqvist, mycket duktig skidorienterare. Imorgon på fredag, morgonfredag, så drar vi iväg till Bruksvallarna på ett härligt läge med skidgymnasiet. Det ska vara väldigt fina snöförhållanden, härliga träningsmiljöer, bra gemenskap, ett härligt läger tillsammans, alltså. Självklart så åker vi gemensam stor buss för att få igång lägerstämningen. Det brukar vara ett litet Bruksvallarna-quiz på bussen som vi också ser fram emot. Det blir kort och gott en härlig helg och vecka att se fram emot. Kivigt. Tack och hej. Leve pastej.